afton, mina damer och herrar. Hur mår ni? Mår ni bra? Jag märker fan det. Ni låter otroligt bra i mina öron, måste jag säga. Det är fantastiskt, för jag har haft så tråkig dag idag. Åh, vad tråkigt det har varit hela dagen. Välkommen till Peter! Det har varit så tråkigt. Jag har suttit i en liten dröm här bak och bara väntat och längtat och längtat till att se er. Det är sant, det är ingenting jag säger varje kväll, tror mig. Jag är bara kolla på YouTube, alla filmer. Du, där till exempel. Ja. Jag har sagt det här förr, jag säger det nästan varje kväll. Det är alltid någon som står så här. Nu är det här live och på riktigt, så släpp ner de här mobiltelefonerna och så tittar ni på... Det finns alltid någon som filmar. Ni har ju de bästa platserna. Du har den absolut bästa platsen, så ge mig den här telefonen. Du får tillbaka den i slutet på spelningen. Jag tar lite bilder, men Biffen, kan inte du ta lite bilder då och då med den här kameran? Om du vill ta bilder på dig själv så får du göra det. Nu får ni sjunga ännu mer. Den här låten heter Trigger. Yeah.